Jag heter Johan Falk. Det här är en kort video som visar hur du kan skapa ett konto på en sajt som heter Socrative. Den hjälper dig att köra live-enkäter och ställa frågor till elever i klassrummet. I den här videon ska du se hur du skapar ett konto och sätter i ordning det. I andra videor kommer du få se hur du använder det sen för att ge enkäter till dina elever. I alla fall, Socrative hittar du på en webbplats som heter socrative.com. Och om du går dit så kan du följa den här fina länken som heter Get a free account. Det kostar ingenting att använda Socrative och det är väldigt trevligt då. Här fyller du i dina uppgifter och det är inte svårare än liksom vilken webbplats som helst. Du fyller i det som står där. Så Johan Falk, johan.falk@rudbeck.se. Och sen så hittar du på ett lösenord. Använd inte samma lösenord på många olika webbplatser för det är en säkerhetsrisk. Sen kan du säga K-12, det vill säga från förskola till gymnasiet. Det kan vara ännu smartare att välja international här faktiskt, för då kan du välja Sweden som, som land. Säg att du är lärare, du läser igenom alla avtalsregler och grejer förstås. Och sen så godkänner du det. Jag har redan skapat ett konto här med mina e-postadress så jag kan inte göra det igen. Men du kommer att loggas in i Socrative och få upp en liten ruta där det står. Här kan du klicka för att läsa mer om hur Socrative fungerar. Den kan du öppna om du vill, men du behöver inte. Jag kommer istället gå tillbaka till Socrative.com och logga in med det konto jag redan har. Det är det du kommer göra också sen när du kommer tillbaka till den här webbplatsen eller vill använda Socrative igen. Teacher login, klick. Är du inte redan inloggad så behöver du ange din e-postadress och lösenord. Så här. Logga in. Så, jag ska visa dig en eller två saker innan vi är klara med den här videon. Du kan se här, du har fått ett rumsnummer och det är ett nummer som, eller en kod som dina elever måste skriva varje gång du ger dem en ny quiz. Och det här är ett ganska bökigt nummer och det finns ett sätt att ändra det. Det gör du under Menu och My Profile. Här. Här kan du så här, ändra e-post och lösenord och sådana saker. Och du kan också ändra rumsnummer. Det kan få bli mitt rumsnummer till exempel. Men du kanske skriver Sofia eller Magister Falk eller vad det nu vill ha som eleverna känner igen. Jag upptäckte också här att när jag försökte spara innan så sa den åt mig att du får inte spara för att du har inte fyllt i alla fält. Den här organization name syns inte om du har valt ett internationellt konto tror jag. Så det kan hända att du blir tvungen att välja USA här som land och då dyker upp lite extra grejer. Jag kan testa att fylla i dem. Och sen växla tillbaka till Sweden. Sådär. Så kan du spara. Kommer den här nog säga att... Nej, okej. Okay. Här. Nu är koden för mitt rumsnummer. Och det, du väljer någonting som är bättre än det. Det är det som eleverna kommer använda för att genomföra quizar. Så, det var det. När du är klar med Socrative så är det smart att logga ut. För om du glömmer din dator igång någonstans så kan folk komma in på det annars och det vill man inte. Det var det. I en annan video ska vi kolla på hur du faktiskt använder Socrative för att göra undersökningar och enkäter i klassrummet. Vi ses. Hej då!